Vilken sorts mod skulle du vilja se mer av på Sveriges museer? Oj, många sorters mod. Det jag framförallt vill är att man ska göra mer och våga bottna i professionen ännu mer. Så du vill att de ska ta ännu större del i samhällsdebatten? Det kan ju också få konsekvenser vad gäller till exempel säkerhetsfrågor och så, att man blir måltavla för hot. Hur ser du på det? Det är under all kritik. Det är helt oacceptabelt att man ska hotas eller att det finns en risk för hot eller att man ens är rädd för hot för att man utför sitt uppdrag. Och det är ett ansvar jag har att arbeta för bättre säkerhet och bättre trygghet. Sen har vi ju en museiutredning som har varit ute på remiss och så. Med bland annat en föreslagen museilag. Ger den museerna mer makt som du ser det? Utredningen? Nej, med den föreslagna lagen. Jaha. Den utredningen har varit ute på remiss och just nu så bereder vi, alltså vi jobbar med de olika förslagen, vi lyssnar till de olika remissinstanserna. Så jag vill inte säga vad som eventuellt skulle kunna bli en utkomst av det här arbetet. Men det jag kan säga är ju att museiutredningen och de många olika förslag och det som utreds i den är ju en viktig och stor tegelsten eller pusselbit i den kulturarvsproposition som jag kommer lägga fram. I museiutredningen ser det också tydligt de här dubbla rollerna som museer har mellan att vara det bevarande, sköta samlingarna och samtidigt vara aktuella nu och ha en granskande roll. Mm. Ser du någon motsättning i den funktionen? Nej, jag ser ingen motsättning i den funktionen. Jag ser däremot att det är en grannlaga uppgift. Men jag vet ju hur mycket kunskaper som finns i våra museer. Men det betyder ju också att man behöver ha tydliga uppdrag och man behöver veta vad det faktiskt är man ska göra. Och det är ju sådana frågor som vi kommer hantera också i kulturarvspropositionen. Vill du se mer av att de statliga museerna också granskar staten? Museernas verksamhet är ju en viktig del av det som utgör hela vårt samhälle. Och självklart är det ju viktigt att vi på olika sätt belyser vad staten gör och har gjort. Och det här är ju också så spännande när vi talar kulturer. För många vill ju bara sätta positiva etiketter, att man ska lyfta det här goda, ärofyllda, det vi är stolta över. Men staten har ju också, precis som många andra delar av det som är vårt samhälle, en historia som inte är ärofylld. Och vågar vi inte också diskutera den och lyfta den, vilket kräver kunskaper för att både att identifiera och sen att göra, då är det ju inte mycket värt. Och det är sånt som våra museer gör hela tiden. Och om du får en chans här att säga någonting direkt till de museanställda som kanske tittar på det här, vad skulle du vilja säga då? Så mycket. Framförallt fortsätt bottna i er djupa kompetens. Jag blir ofta imponerad över de oerhörda kunskaper som finns på små museer, på de stora. Kunskapen och engagemanget ger mig kraft och energi att fortsätta mitt arbete. Tack för det!